Nej men hej och välkommen! Idag ska vi gå igenom jättemånga olika saker i Unity. Vi ska nämligen göra ett spel ifrån start till mål. Det spelet som vi ska göra är ett eh, spel som funkar på det sättet att vi kommer ha en, en bräda, en platt yta. Och på den här platta ytan så kommer vi att ha lite pickup-objekt, några grejer som ser aptitliga ut som vi vill plocka upp. Och vi ska vara en rund kula som en eh, boll som åker runt på banan och plockar upp alla de här pickupsen. För att göra det där så är det massvis med olika saker som vi behöver eh, se hur de funkar och vi kommer att använda väldigt många prylar i Unity. Vi kommer att använda de flesta grejerna som vi faktiskt behöver för att kunna göra ett storskaligt riktigt spel. Det finns alltid finpolering såklart vi kan göra men eh, sådant ska vi inte hålla på med så mycket idag. Vi ska skapa game så lägga komponenter på våra spelobjekt, på våra gameobjekt. Vi kommer att göra den här bollen som då ska vara våran spelare och den ska kunna rulla runt på brädet. För att den ska kunna göra det där så behöver vi kunna hantera fysik och sånt där också. Vi kommer att ge bollen en kraft åt ett visst håll och det hållet vi ger kraften åt är pilar som vi trycker på tangentbordet så vi behöver kunna snappa upp saker som händer på tangentbordet och överföra det till en kraft som vi ger åt spelaren så att den åker åt något håll. Det hållet som vi trycker på liksom på tangentbordet. Vi kommer att kunna plocka upp sådana här pickup-objekt eftersom när spelaren kör över ett sånt här pickup objekt så ska vi detektera den kollision som då inträffar. En kollision är när två spelobjekt träffar på varandra när de befinner sig i varandras zon så att säga. Vi kommer att detektera den kollisionen och när den inträffar, det vill säga när spelaren har kört över en av pickup objekterna. Då ska vi ta bort pickup objektet och räkna upp våran Poäng. Så, poäng vill jag också ha med, så vi kommer att ha en liten ruta där det står hur många stycken kulor som vi har plockat upp, på vårt spelbräd också. När vi har gjort det där så ska vi förbättra och förfina lite grann med liten annan grafik och vi ska testa att lägga på lite texturer och sådana här saker så gör att det ser lite mer aptitligt ut. Vi kommer att lägga på lite ljudeffekter och bakgrundsmusik och såna grejer. Sen kommer vi att kika på hur vi kan minska filstorleken på det här färdiga projektet för det blir ett ganska stort projekt i kilobyte, eller rättare sagt i megabyte räknat. Så vi ska titta på hur man ganska enkelt kan göra eh, de här projektfilerna lite mindre. När vi har gjort färdigt vårat spel, när vi är nöjda med spelet, så ska vi bygga ut det så att det blir en körbar fil som vi kan dela med oss av till folk som vi verkligen, VERKLIGEN tycker mycket om så att de också kan njuta av vårat spel. Kan nämnas att det spelet som vi kommer att göra här idag är ni trötta på min röst så finns samma tutorial på nätet också. De som jobbar på Unity har gjort precis det här exemplet som heter roll a ball De har gjort precis det här exemplet så du kan även titta på uh, Unitys egna tutorial för det. Sen kan det också nämnas att uh, det här spelet som vi kommer att göra idag, det är det spelet som jag i kursen kallar för inlämningsuppgift 1. Så det som vi gör idag, det är det som du ska helt enkelt själv göra och lämna in. Så min stora rekommendation är att du kikar igenom de här filmerna och under tiden som jag gör saker så gör du det också. Så du kollar på en stund, pausar videon, sen gör du det själv och sen så kollar du en stund, pausar och gör det själv. Så att du hänger med på det jag gör. Det kommer att bli väldigt lärorikt idag tror jag. Vi kommer att använda jättemånga grejer som har med spelutveckling att göra. Jag tycker vi tar och sätter igång direkt. Nu kör vi!